Enligt en ny undersökning har hundratusentals uiguriska barn i den kinesiska regionen Xinjiang den ena eller båda sina föräldrar i interneringsläger. Det är tidskriften The Economist som rapporterar om ny data av Kinaforskaren Adrian Sens på stiftelsen Victims of Communism som handlar om barn vars båda föräldrar internerats och som hamnar på barnhem eller internat. Mellan 2017 och 2019 växte antalet internatelever i Xinjiang med 380 000 vilket är en ökning med nästan 80 procent på två år. I ett enda härad hade över 10 000 uiguriska barn drabbats av att minst en förälder internerats. Tusen av dem hade fått båda föräldrarna internerade enligt officiella statliga uppgifter. 2018 medgav den kinesiska regimen att man drev så kallade yrkesskolor i Xinjiang. Man släppte en rapport där man påstod att 1,3 miljoner uigurer hade utbildats sedan 2014 för att de skulle få jobb. Det här har setts som en indirekt bekräftelse av omfattningen av interneringslägren.